Det var nästan lite spännande typ, för allting var nytt liksom, och man fick lära sig massa grejer. Men sen så, efter några månader så, när man insåg liksom, och man började vänja sig, då blev det jobbigt. Hej, jag heter Johanna och det här är min diabetesberättelse. Jag heter Johanna, jag är 17 år. Jag bor i Uppsala och London. Jag var 14 år gammal när jag fick min diabetesdiagnos. Och det var den 21 oktober 2013. Alltså jag hade ju mått dåligt i några dagar. Jag hade pratat med mina föräldrar och de trodde inte att det var någonting. Men jag kände ändå att jag ville kolla upp det för att slippa oroa mig. Och jag hade i några dagar känt att jag var väldigt törstig och kissnödig. Och jag märkte att det var någonting som inte stämde. Så jag gick till skolsköterskan och kollade vad det var. Och då tog hon mitt blodsocker och så visade det 16,6. Då så åkte jag och min mamma direkt till akuten. Så jag började med att ta massa prover och förklarade vad allting handlade om. Jag var väldigt, väldigt orolig, minns jag, precis innan, alltså när vi satt och väntade på att få träffa en sköterska. Så jag var väldigt orolig. Och jag var väldigt rädd för att vara på sjukhus. Precis den stunden när jag fick veta det, då, det var väldigt jobbigt. Då satt jag där med mamma och vi bara grät tillsammans. Men alla var jättechockade. För jag hade mått helt som vanligt en vecka innan. Liksom. Så det var en väldigt stor chock för alla i familjen. Sen så blev jag inlagd och fick bo där under en vecka. Och det var väldigt... Alltså det var ju bara jag och min mamma där på sjukhuset. Pappa kom sen på kvällen med lite grejer och sådär. Eftersom att jag skulle flytta in på sjukhuset. Det var en lång period där man behövde liksom lära sig massa saker och förstå vad det innebar. Så det var ganska tufft i början, men man lär sig och man vänjer sig. Liksom. Jag fick min diagnos veckan innan höstlovet. Så att jag var inlagd sista veckan innan lovet och sen så var jag hemma på lovet. Liksom. Och det var väldigt skönt. Så att det var efter 2 veckor jag kom tillbaka till skolan. Jag minns inte riktigt, men jag minns att skolsköterskan skulle komma och berätta för klassen vad det var. För att det var inte så många som visste. Men hon kunde inte komma, så då fick jag ställa mig där och berätta. Det var lite nervöst. För jag hade ju precis, jag visste inte heller vad det var innan jag fick det. Så jag hade precis lärt mig vad det handlade om. Liksom. De var väldigt så här, frågade hur jag mådde och sådär. Och de var intresserade av. För det är inte så många som vet vad det är. Så jag upplevde det som att väldigt många ville veta mer om det. Liksom, och så där. På sjukhuset så var de väldigt tydliga med det, att man inte skulle gå undan och ta sprutor eller så här, utan verkligen göra det även om man var bland mycket folk och sådär. Så ja, det var nästan lite spännande typ, för allting var nytt liksom och man fick lära sig massa grejer. Men sen så efter några månader så
när man insåg liksom, och man började vänja sig, då var det inte lika kul längre. Ja, det var liksom, då blev det jobbigt. För det tar ju ett tag liksom att inse, eller att acceptera att man liksom har fått en sjukdom. Men det går i perioder. Ibland är det jobbigt och ibland är det jättelätt. Så att, alltså det är alltid någonting man behöver hålla koll på. Man kan liksom aldrig släppa. Alltså man har det alltid i bakhuvudet liksom. Och måste hela tiden tänka på vad man äter och när man äter och hur mycket man kan äta och liksom hur mycket socker det är och sådär. Så det är alltid någonting man behöver tänka på det. Men det går ändå att anpassa efter ens eget liv så gott man kan liksom, ska man väl försöka leva som vanligt ändå. Men det är en stor förändring så att det är ganska svårt i början, men man kommer aldrig kunna släppa det. Det är liksom en kronisk sjukdom som man kommer bära med sig hela livet om man inte, eller ja, man kommer bära med sig det hela livet liksom. Det är fortfarande så här att det ibland är att man ibland blir så här jättefrustrerad och liksom inte fattar varför man har det här ens liksom, eller varför man måste vara med sig det hela livet. Men jag vet inte, ibland är det lättare att liksom acceptera det. Ibland är det inte. Det är faktiskt väldigt sällan jag träffar andra med diabetes. Det var ju på diabeteslägret i somras. Att träffa andra med diabetes, det var så här skönt. För att alla var i samma situation. Eller alla är i samma situation. Och ja, då kan man liksom prata med dem. Eller med varandra för att man förstår hur de andra känner. Det var väldigt skönt. Man verkligen förstår varandra. För det är inte riktigt, alltså folk som inte har diabetes kanske inte riktigt förstår vad det innebär egentligen. Så det är skönt att träffa folk som verkligen förstår en och som man kan prata med liksom. Blodsocker och ja, lite allt möjligt. För man kan alltid relatera liksom. Eftersom att det är en väldigt individuell sjukdom, men man kan alltid, man har ändå varit med om samma saker och sådär. Så jag tycker att det är kul. Jag tycker om att träna mycket. Det är bra att ha det, alltså att tycka om det när man har diabetes, för det gör det så himla mycket enklare att kontrollera blodsockret och sådär. Så det är väldigt bra. Springer, går, gymmar lite och sådär. Ja, nej men jag tycker det är jättekul verkligen att nej men alltså det har verkligen blivit intresse med så här ja, hälsa, och jag tycker det är väldigt kul att träna och liksom nyttig och fräsch mat. Jag tycker verkligen att det, jag var inte intresserad av det innan på samma sätt. Men man ser ju hela tiden vad som händer och sådär. Mm. Man lär sig verkligen hur kroppen fungerar. Man blir som expert på sin egen kropp och man lär sig väldigt mycket liksom vad som är bra mat, och man ser liksom vad som händer, och det är lärorikt. Jag har haft väldigt mycket känningar. Alltså jag har oftare känningar än vad jag har höga blodsocker, för att jag är väldigt vad ska man säga, prestationsinriktad. För det är inte bra att ha höga blodsocker, och då blir det liksom, då ligger jag för lågt istället. Vilket inte heller är bra, men det skadar liksom inte kroppen långsiktigt. Alltså det är liksom min sjukdom.
Och det är klart det påverkar min familj, men alltså mina föräldrar har brytt sig, eller de bryr sig jättemycket och sådär också. Men jag har alltid varit mån om att, liksom, att det ska gå bra och att jag vill ha stabilt blodsocker och sådär. Så att jag har ändå tagit ansvar för det. Det här är liksom den nya vardagen. Man anpassar sig ganska snabbt, eller jag gjorde det i alla fall. Men ibland så, när, i de här perioderna när det känns väldigt jobbigt, då önskar ibland att att jag inte hade fått diabetes. Men inte så jätteofta faktiskt. Jag heter Johanna, du har lyssnat på min diabetesberättelse.